Hej allihopa! Idag så har jag tänkt att visa er vilka produkter som jag har älskat extra mycket den här månaden. Under februari månad alltså. Och det är faktiskt bara smink den här månaden. Och det är ganska mycket läppprodukter så jag tänkte att jag börjar med dem. Och för det första som jag vill prata om det är Isadora Jelly Kiss läppstiften. Och de här har jag verkligen älskat den här månaden. Jag har använt dem jättemycket. Och jag har färgerna Coral Punch. Som ser ut så. Så ser den ut. Sen så har jag även Ballerina. Som är en mer ljusrosa färg. Där ser ni båda bredvid varandra. Och de här älskar jag för att de är jättemjuka och sköna på läpparna. Men de ger bara en liten hint av färg. Så man kan bara, alltså de är jättebra till vardags. Man behöver inte ha en spegel för att måla på dem. Det är bara att köra liksom. De är helt underbara faktiskt, så jag vill jättegärna ha fler färger. Sen älskar jag också förpackningen, för det är så här magnetlock så man stänger det liksom. Ser ni? Oj. Ja, jag älskar förpackningar som är lite speciella på det sättet. Så de har jag verkligen, verkligen älskat. Och sen har jag en till produkt från Isadora, och den här produkten har jag älskat i snart 3 månader, tror jag, eller 2-3 månader. Men jag har inte fått prata om den förrän den här månaden. För jag var med i en testpanel och testade den här produkten innan den kom ut. Så jag har haft den ganska länge. Men som sagt, eftersom den inte hade kommit ut än skulle jag inte prata om den än. Men det kan jag nu och därför vill jag bara ha med den i den här videon. För det här är en helt underbar produkt alltså. Och det är Isadora Multivitamin Gloss. Som ser ut så. Och jag har färgen mandarin. Som, oj. Som ser ut så. Hoppas ni ser. Och anledningen till att jag älskar det här läppglanset så himla mycket. Det är, alltså det här läppglanset jag har gjort. När jag använder det här. Som mest så gjorde mina läppar mjukare än något läppar som har gjort. Alltså jag hade jättetorra läppar, så fnasiga. Och även fast jag skrubbade läpparna och använde läppar som varje kväll så kom det ändå tillbaka hela tiden. Men jag använder det här regelbundet så alltså, jag har aldrig haft så mjuka läppar. Däremot så har jag märkt att man måste använda det regelbundet för att hålla kvar den känslan. Men de är helt underbara. De är jättemjuka och sköna på läpparna. De luktar gott. Fruktigt och gott. Och lite såhär melonaktigt. De här melontuggummina. Typ det som är inuti. Lite så luktar det. Mm, jättegott. Och de är jättesnygg färg. Och ja. Alltså jag älskar verkligen det här läppglanset. Och nu när de har kommit ut har det även kommit 3 andra färger. Och de vill jag också ha, för de här är verkligen mitt favorit vardagsläppglans. Helt underbart, helt enkelt. Och sen vill jag också prata om ett läppstift som jag fick hem den här månaden. Och det är ett av mina nya från Elf, deras vanliga läppstift från Essential-linjen. Och det här är färgen Classy. Och ni ser den där. Och det här är en jättesnygg färg, lite ljusrosa, ja, drar kanske lite åt lila, nej jag vet inte, jag är så dålig på att beskriva färger, men i alla fall. Jag gillar verkligen de här läppstiften, jag tycker de är mjuka och sköna på läpparna, de är pigmenterade, de sitter inte jättebra men det kostar 17 spänn så det kan man inte riktigt förvänta sig. Och dessutom så, som jag nämnt tidigare med de här läppstiften, så är det att det försvinner från läpparna jämnt. Så det är inte så att man får en rand av färg i utkanten på läpparna, utan det försvinner liksom över hela läppen. Så man behöver inte oroa sig för det heller. Så
De tycker jag verkligen jättemycket om. Och just den här färgen har jag gillat extra mycket den här månaden. Ja. Och sen så vill jag gå vidare och prata om lite ögonskuggor som jag tyckte om väldigt mycket. Och en av mina favoritskuggor den här månaden är en av mina nya från MAC. Och det är Twinks, som är den bruna här. Och det komiska är, det är att när jag köpte den här paletten, så den bruna skuggan, det var den som jag liksom mest tog för att fylla ut paletten. Eller alltså, jag hade testat flera mörkbruna och alla som jag ville ha var slut. Och då bara tog jag den till slut. Men det har faktiskt blivit min favorit. Och jag har använt den jättemycket senaste veckan typ. Och nästan varje dag bara över hela ögonlocket och bara sudda ut. Och haft det som vardagsrutin helt enkelt. Och det kommer även upp en tutorial när jag använder den ögonskuggan i en sminkning om ni vill se. Men den är superfin och jag älskar den verkligen. Och överhuvudtaget MAC-skuggorna har varit helt underbara. Jättelätt att blända och ja, riktigt härliga. Sen så har jag även älskat en skugga från Naked 2-paletten extra mycket den här månaden. Och det är den här som heter Tease. Jag vet inte hur mycket ni kommer se. Men det är i alla fall en typ mellanbrun i mer kall färg, eller typ mörkbeige. Nej, jag är sämst på. Nej. Men den är i alla fall jättesnygg att ha i ögongloben, alltså som creasefärg. Och den är matt och ja, jag tycker den är jätteläcker. Och vet ni vad, jag kan ju faktiskt swatcha både den här och den från MAC så ni får se hur de ser ut. Där har vi den. Nu ska vi se. Den nederst är Tease från Urban Decay Naked 2-paletten. Och den över är alltså Twinks från MAC. Jättesnygga båda två. Twinks ser jag faktiskt nu att den har lite nästan som ett guldigt sken i sig, eller vad man ska säga. Ja, och det var de ögonskuggor som jag tyckte om extra mycket den här månaden. Och sen har jag även en till ögonprodukt som jag verkligen har älskat. Och det är min nya mascara från Isadora. Som heter Big Bold Mascara. Och den här är skitbra. Den har en gigantisk borste. Som kan vara lite svårjobbad till en början. Men när man väl lär sig jobba med den. Det kan vara liksom att man råkar kladda lite när man inte är van. Men man lär sig det rätt fort. Men i alla fall, den ger mycket volym och mycket längd. Och den sitter på. Jag tycker den är skitbra. Och jag har använt den i princip varje dag sedan jag fick hem den. Så ja, jättebra. Använder den dock inte på underfransarna för... Det skulle inte funka med den här borsten och mig, jag kladdar alltid. Och sen nu tänkte jag gå över till ansiktsprodukter. Och då är det första min Elf Mineral Infused Primer. Och den här försöker jag inte använda så mycket för jag har nämnt det flera gånger. Att den är silikonbaserad och jag har hört att man inte ska använda silikonbaserade produkter i ansiktet för ofta. Men... jag har verkligen älskat den här primern så det har blivit svårt att hålla sig borta från den. För jag tycker verkligen att den funkar skitbra. Det är ansiktet superlent och jättehärligt. Och den får verkligen sminket att sitta bättre. Så det har varit svårt att inte använda den här även till vardags. Även fast jag bestämt mig för att jag inte ska det. Så det har varit väldigt svårt. Så den har jag verkligen älskat den här månaden. Och sen så har jag... lite samma sak är det med min Makeup Forever High Definition Foundation. Och den här tycker jag är helt fantastisk. Den här täcker jättebra men det är liksom inte att det känns som en väldigt täckande foundation. Den känns inte alls mycket på ansiktet. Och den sitter på bra och ja, nej. Jag älskar verkligen den här foundationen. Så den har jag också haft lite svårt att hålla mig borta ifrån trots att jag mer har haft tänkt att ha den här som liksom lyx foundation när man liksom ska på fest eller ja så. Men
Älskar den, verkligen värd pengarna. Och nästa produkt är ännu en produkt från Elf. Och det är deras Maximum Coverage Concealer. Och jag tycker den här är skitbra. Den täcker bra. Den går att använda både på finnar och grejer och under ögonen. Den liksom, även fast den funkar skitbra på finnar och så, så är den ändå inte för tjock för att använda under ögonen. Och så den är jättedryg. Man behöver bara en liten plupp så räcker det liksom till hela ansiktet. Och färgen passar mig. Alltså, det är en perfekt concealer och jag använt den varenda gång jag sminkat mig. Älskar den. Och sen ännu en produkt från Elf. Det är mycket Elf den här månaden. Men det var för jag beställde lite nytt. Och nästa produkt är deras rouge i färgen Candid Coral. Och ja, jag förstår varför alla älskar den här, det här rouget. För det är superfint och... Ja, jag tror det här är det enda rouget jag använt den här månaden. Förutom idag, för idag har jag mitt nya Elf-rouge på mig. Det som var sönder när jag beställde sist. Men jag tror nog jag gillar det här bättre. Skitsnyggt helt enkelt. Och det har liksom som ett jättediskret skimmer eller sken i sig, eller vad man ska säga. Så jag känner liksom inte när jag har det på kinderna att jag behöver highlighter heller. För det liksom är som lite highlightande effekt i sig och... Ja, skitsnyggt. Ni kan få en liten swatch om ni vill. Inte för jag vet hur mycket det syns, men kan ju testa i alla fall. Där har ni det. Supersnyggt. Älskar det. Och sen har jag bara en grej till och det är en hel bunt med nagellack. Och det är nagellacken från Depends vår kollektion. Oj. Ska se om jag kan visa alla lite snyggt här. Oops. Där har ni dem. Och jag har testat alla den här månaden förutom det gula som jag ska testa idag. Men alltså de här färgerna är så härliga. De är så våriga. De är så snygga. Jag älskar dem verkligen. Jag är jätteglad att jag köpte dem. Och jag kan ju bara snabbt säga vilka färger jag har också. Och den här ljusrosa aktiga, det är nummer 347. Kan ni se där. Och sen har vi nummer 346 som är det här mörkare rosa. Och sen så har vi 348 som är ett jättefint orange lack. Och 352 som är det här blåa, görsnygga lacket. Och det gröna är nummer 357 som påminner mig om påskgodis. Och sist men inte minst det gula 356 som jag som sagt inte har testat än, men jag ska måla med det idag. Och jag har alla de lacken som jag har målat med har jag på bloggen, så jag kan länka alla lacken om ni vill gå in och kolla på bilder hur det ser ut på. Och det var alla mina favoriter den här månaden faktiskt. Ganska mycket, men det kändes som jag hann gå igenom dem ganska fort ändå. Så ni får ha det så jättebra och så hörs vi nästa gång helt enkelt. Hejdå!